Hej, jag heter Jessica. Jag jobbar som undersköterska på Lindgården just nu. Vi behöver nytt folk. Häng med in, får du se min arbetsplats. Hej Gunborg. Hej. Vad skulle du vilja säga till personal som skulle börja jobba här hos oss? Jag kom till oss, vi har så trevligt här. Ja, välkommen till oss. Tack. Är du sugen på att jobba lite extra så behöver vi folk i hela vård och omsorgen i Laholms kommun. Du behövs inom hemtjänsten, inom LSS:en. Ja, du behövs på många ställen. Det bästa med det här jobbet, det är ju att det är så himla fritt. Du får träffa jättemycket nya människor. Vi har förbaskat kul, både tillsammans med våra brukare och i vårt personalgäng. Jag började 1989 som timmis och fick sedan ett sommarjobb. Och här står jag 34 år senare, för det är ett fantastiskt jobb. Hoppas du vill komma till oss.